HV71 istället. Björn Melin helt fri. Räcks som kull. Målvakten räddar. Utvisning. Går pucken i mål också. Och det är mål. Det döms mål för HV71. Och jättejubel i arenan. 1-0 HV. Björn Melin lägger på blå förloppen. Kommer skjuta. Fintar skott. Spelar pucken höger istället. Davidsson skjuter. Man lever över returen. Skottläge kommer där. I mål. Missar. Bakspelar huvuden, ger bort pucken fullkomligt, och nu får han bort den igen. Till det här då? Kontring går med 71, Johan Davidsson är helt fri, med sig Remsdamm. Davidsson är helt fri, skjuter där, där gör han mål! 3-0 HV! Undrar vi inte Johan Davidsson ordnar SM-guldet till Jönköping i och med detta målet. HV71, 3-0 i numerärt underläge i den sjunde och helt avgörande SM-finalen i Kinnarps arena. Kung Davidsson kommer över offensiva blå linjen, kommer han på högersidan med sig, spelar framför mål och där får Sahlstedt skjuter mål! Kalle Sahlstedt, 4-0! HV mot guldet! Här är HV-kontring istället för 5-0. Det är friläge för Sahlstedt, skjuter där i mål! I finalserien höll Stefan Liv nollan i 4 av de 7 matcherna. Man förstår inte riktigt att det är man själv som har, att allt folk har kommit hit för att se oss. Och att, man, att vi har gjort något som har betytt så mycket för folk. Man känner sig nästan dum. Jag bryter nog ihop som alltså Jönköping.